1503 Matet B, 1403 Matet A. Ligger 1,87 närmast 1,8 eller 1,9. Så 1,87 här närmast 1,9. Så skriver jag här 1,9. Sen vi har B. Avrunda 1,87 till en decimal, så 1,87. Ska titta på 8 som är avrundningssiffra. Nej, 8. Och sen till höger 7. Då blir det bara 1,9 som vi har haft i A.